Ett. Två. Kör. Utifrån Provar 5, Rosenhagens Sebastian. Har bra fart mitt i banan. Det finns tre Super Simon. Men det blir 5, Rosenhagens Sebastian som har kopplat grepp på sina invändiga konkurrenter. Invändigt försöker även Etterbäckens Horisont att hålla ut sina konkurrenter. 5, Rosenhagens Sebastian till ledning. Håller denna för tre Super Simon. Följer som tredje, det gör Etterbäckens Horisont. På den utsida hittats 4, Runoli. Invändigt läge för 2, Dunder 2. På gång i spåren 6, Rabalder. Invändigt 7, Dalsgårds Tenor. Invändigt även 8, Guldsmyras Merida. Utifrån 10, Trumpevads Rocky, 11, Gangster 2. Där finns även 9, Gustav av Friheten. Luckas du hoppas till 12, Blue Sweet Juice som avslutar hela. Det gör 13, Hillvild. Där har vi fältet fortsatt i ledning. Nu 3, Super Simon. Vi har tagit över ledningen före 5, Rosenhagas Sebastian. Avancerade spåren, det gör 6, Rabalder, invändigt Bäckens Horisont. Följer där bakom, det gör även 4, Runål. Via spåren avancerade snabbt, 10, Trumpevads Rocky. Den har även med sig 11, Gangster 2 i spåren längre ner. 3, Super Simon är den som skakar av sina konkurrenter. Upp som 2 längre ner, 6, Rabalder. Invändigt läge finns fortsatt för 5, Rosenhagens Sebastian. Gott gående till spåren, 10, Trumpevads Rocky. Så nu befinner sig som trea. Följer längre ner i fältet. Nu via tredje spår även 11, Gangster 2. Däremellan hittas även 4, Renault. Ett Bäckens Horisont. 500 meter ska passeras. Gör detta på en kilometertid som ligger på 3.29. 3, Super Simon. Närmar sig bakifrån. Det gör 10, Trumpevads Rocky i andra spår. Invändigt denna 6, Rabalder. Följer det gör nu fjärde hästen. 5, Rosenhagens Sebastian. Upp på den utsida 11, Gangster 2. Följer längre ner i fältet, det gör 4, Renault, 8, Guldsmyras Merida. Sedan invändigt läge för ett Bäckens Horisont. På den utsida 7, Dalsgårds Tenor. Där bakom följer även 2, Dunder 2. Sedan längre ner i fältet även 9, Gustav av Friheten. Men en bra bit fram till ledaren, det är fortsatt med 3, Super Simon som leder. Upp på utsidan 10, Trumpevads Rocky som kommer snabbt i andra spår. Lucka skapas ner till 6, Rabalder, 11, Gangster 2 just nu som fjärde. Lucka skapas ner till 5, Rosenhagens Sebastian. Följer där bakom, det gör det även 4, Renault. Men det är fortsatt fram i ledningen. Nu är det strid om ledningen dessutom. Trumpevads Rocky kommer upp på utsidan. 3, Super Simon försvarar sig invändigt. 10, Trumpevads Rocky pressar inför upplopp. Luckan lite sådan till 6, Rabalder, 11, Gangster 2. Så nu avancerar där bakom som fjärde. Luckan finns ner till 5, Rosenhagens Sebastian. Där bakom finns även 4, Renault, 8, Guldsmäls Merida. Men vid upploppets början så är det ledning för 10, Trumpevads Rocky. 10, Trumpevads Rocky som provar via tredje spår kommer nu 11, Gangster 2. Mellan nästar 6, Rabalder. Invändigt läge 3, Super Simon. En kvartett som gör upp om det hela med 180 meter kvar till mål. 10, Trumpevads Rocky längst ut i banan provar 11, Gangster 2. Mellan nästar 6, Rabalder. 10, Trumpevads Rocky är den som provar att sticka undan från sina konkurrenter. Medel fortsatt invändigt hittas 3, Super Simon. 11, Gangster 2 längst ut i banan. Men Nelly Gradling har stuckit undan och har längdarna till godo till sina konkurrenter. 10, Trumpevads Rocky kort före mål. Diskvalificerad häst nummer 3, Super Simon, Stina Arnelöv. Diskvalificerad häst nummer 3. Diskvalificerad häst nummer 5, Rosenhagens Sebastian, Edgar Gustafsson. Diskvalificerad häst nummer 5.
Resultatet är klart från lopp nummer 11 som sponsras av Rands Åkeri. Här segrar nummer 10 Trumpevads Rocky tillsammans med Nelly Gradling. Tvåa, det blev nummer 11 Gangster 2, tredje platsen till 6 Ravalder. Ordningsföljden 10, 11 och 6. Vinnartiden 3.06,0. 3.06,0. Fjärde platsen till 13 Hillvild. Femma, det blev nummer 12 Blue Sweet Shoes. Sjätte platsen till 4 Renault och sjua nummer 8 Guldsmyras Merida. Ordningsföljden 10, 11, 6, 13, 12, 4 och 8. Vinnartiden återigen 3.06,0. 3.06,0. Och Trumpevads Rocky är 12-årig vallack efter Ideal de Gasso, undan Glänsans Disa. Carina Brisbäck är det som är uppfödare och ägare. Tränare och körsvän kommer från Eskilstuna, Nelly Gradling. Segerfleringen kommer då från Nelly Gradling tillsammans med Trumpevads Rocky.